Hur hinner du med? Ja, men det är ju... Är det inte 28 timmar på dygnet? Men jag får inte glo på tv eller dator och sånt där. Men så hålla på med sånt där måste jag hålla på till. Så man nästan somnar i verkstaden, så kan man gå in och fika sen. Så man behöver inga sömnpiller sen när man lägger sig, utan man somnar rätt kvickt. Och sen är det ju så dumt, så vaknar man ju vid 5-6 igen på morgonen, och då är det ju till upp och ut igen och på ett. Hallå, hallå. Hallå ja. Hur är läget? Det är kanon. Ja. Det är lite mulet, men man kan inte få solsken varje dag. Då blir man bortskämd. Ja. Men du och jag har ju träffats tidigare. Jag har inte visat det för de andra, men du har ju ett projekt som jag skulle jättegärna vilja titta på också. Ja, jajamän. Ja. Ja. Men du har ju massa annat i garaget. Ja, jag samlar ju på sig lite bröte under årens gång. En är ju lite ekorre. Men det är fler än jag som jag antar. Jajamän. Så. Vad ska vi börja titta på då? Ja, vi kan ju öppna dörren här och kika, får vi se vad vi har i lådorna. Jajamän. Här har vi en liten goding. En liten Volvo Duett. Årsmodell 67. I lite slitet skick. Lite fläckigt, lite här och var. På taket börjar det bli lite, men där får man snygga till. Och blir det värre så får man ju ta tag i det och göra det i ordning ordentligt. Det är som en annan är. Den är lite fläckig och då. Det är patina på en annan med. Och det är två olika säten. De har bytt ut det originalsätet på förarplatsen. Jag tror det är ett Amazon-säte, men det ska bli ett originalsäte där så småningom också. Den stora fina motorn. Han är välputsad. Jag får inte smutsa ner. Även en sån här gammal gjutjärnsgrunka funkar ju. Vi behöver inte blanka så mycket för det ska fungera. Och han var i det här skicket när vi köpte. Jag har lagat lite rost som... det var lite hål där bak, så det rann in vatten när man körde och så här. Det har jag lagat till. Utan det får vara lite patina och lite sån här fartexem i kanterna. Det är lite roligt sånt med. Allting behöver inte vara perfekt. Oj! Oj då. Ja. Nu kommer vi till det stora gardet. En skiva Impala Sportkupé 58. Nysåld i Sverige. Fin färg. Ja, jag vågar knappt tala om vad färgen har suttit på innan eller på så här, men det är faktiskt en Ford-färg. Det är sånt det svära i kyrkan, men det får la gå. Han var lackad i de här färgerna när vi köpte bilen 95. Fast sen har jag lagt ner en herrans massa arbete. Jag har haft hela bilen plåtren, både ut- och insidan, och lagat en massa rost på bilen. I och med att han är såld nu i Sverige så har han ju gått på saltade vägar. Men det ska inte vara så mycket rost kvar på den. Jag la ner några år på den och 99 var han klar. Så åkte vi på första bilträffen på Wheels and Wings i Varberg. Sen skulle vi upp hälsa på
en kille på Tjörn och när vi kommer och åker genom Skärhamn så möter vi en rad med bilar och en bil gör en sväng rätt över vägen och vi kör rätt in i den och trycker in det här högra hörnet ungefär 30 centimeter. Trycker sönder allt krom och lacken. Skärmen är så pass frisk så han trycker in torpedväggen så rutan spräcker. Så det slutar den första resan med bilen efter ungefär 60 mil. Så det var bara till att ta sig hem till Småland och ställa in bilen. För det kom ingen skadereglerare förrän i september. Men då hade jag varit så förutseende så jag hade köpt på mig lite delar under tiden så jag hade delar så jag kunde börja om renoveringen igen. Mycket tråkigt men det är bara att det är görat. Och sen dess har jag inte gjort någonting vid bilen. Men jag har bytt motor men ingenting vid karossen eller kromet utan bara lite omsorg. Vi satte oss ner, Karin och jag, och ritade upp hur vi ville ha det och vilka färger och så här. Sen lämnade vi det här förslaget till en bilsadelmakare i Skillingaryd, Magus. Och han sydde upp ett exakt som vi ville ha det och det blev kanonbra och det håller än idag. Ja, det sitter en Chevrolet 283 som det satt i original faktiskt. Även att den är svensksåld satt en 283. Fast det satt nog en PG-låda i den innan men nu sitter det en 700-låda med lackapp på. Jag var ju hälsa på dig för ett år sedan. Ja. Men då skulle jag titta på en grej du skulle bygga. Ja, precis. Och nu när jag kommer hit så är du ju klar. Ja, det är ju för långt mellan gångerna du kommer. Du är lite för snabb. Ja. Men vad är det här för någonting? Ja, det ska ju likna en bil som är byggd i Hult som kallas för Hult Haley. Som byggdes som kitcars på 80-talet utan en firma som heter SV Chassis. Mats Warnberg och Lennart Wärme hette de. Och de skulle göra en billigare version av en Austin Healey 3000 om jag inte minns helt fel. 42 stycken byggsatser såldes. Och då blev det en plastkaross och sen byggde de ett chassi som är baserat på Volvo 140-delar. Så man köpte en sån här kitcar, ett chassi, man köpte kaross och sen köpte man en gammal Volvo 140 och skrotade den och tog axlar och motor och låda och pedalställ och bromsar och allting passar bara att skruva rätt på. Ja, vilken härlig idé. Ja, jag arbetade lite med de här chassierna för vi hade verkstad i Hult och jag och min lillebror. Och vi byggde några chassi åt dem på legotillverkning och vi lackade några bilar som de ställde ut på Elmia och lite sånt där. Och sen har det alltid varit en liten dröm att kunna bygga ihop en sån här bil. Men det är inte lätt att hitta dem idag för de står gömda i garagen lite överallt. Jag tror det är en hel del som aldrig har blivit klara och då så var det med det här projektet jag hittade i Korsberga. Och sen som hade hållit på, jag tror det var fler som hade varit på den här bilen och kladdat innan. Sen köpte jag den och fick för mig att jag skulle bygga en likadan bil som jag och min fru åkte i 1986 till kyrkan när vi gifte oss. Så jag fick ju lite press på mig för att den 10 maj nu i år här så hade vi varit gifta 40 år och då hade jag ju hostat att jag skulle ha bilen klar. Så det blev lite jäktigt, det blev rätt många timmar i garaget men han blev klar så i söndags den 10 maj så åkte vi faktiskt i bilen till kyrkan och gjorde samma resa. Fantastiskt. Han är inte riktigt klar än för det ska dit ett par mätare till på instrumentbrädan så jag inte har fått tag i. Sen ska jag bygga bågar här över, en båge för varje säte för att jag ska fästa 3-punktsbälte i. För det måste man ha när man besiktar då. Och då kan jag fästa det i den här buren.
Det fanns ju inte gångjärn eller någonting, så de har fått tillverka själv de här gångjärnen. Och det var det som var svårast utav alltihop, att få till gångjärnen, för att dörrspringarna är ju inte lodräta utan de lutar ju. Och då kan inte gångjärnen vara lika långa, utan de måste vara olika långa. Och sen så är dörren gå utanför karossen här på framsidan. Och sen är ju inte ta i när man stänger heller. Nu är inte dörrspringarna 100%, för det är rätt så svårt. Jag tyckte den var jättebra när jag hade gjort förarbete före jag lackade den, men nu kommer det ju fram i dagar att det inte är 100%, men vem är 100%? Det är inte ens jag, så det får vara så. Och är det någon som har ont av det så får de ha ont av det. Jag bryr mig inte om det. Och lykten är här framme. Jag kikade på Amazonens och de här, men jag tyckte de såg lite platt ut, så jag har faktiskt tagit P1800s insats och lyktsärger och sånt här. De är lite bredare och lyktorna lite rundare. Och grillen har jag kapat ur en 11 mm aluminiumplåt. Den här kransen då med en vinkelslip och lite filar, och sen är det vanlig sträckmetall där. Den motorn som satt i när jag köpte, den plockade jag ur, för jag visste ingenting om den. Den såg inte riktigt kry ut, för en del av tapplaspackningen hängde utanför. Så jag tyckte det var ingenting att bygga på, utan jag skaffade en annan motor och växellåda som jag köpte av en god vän. Den går fantastiskt bra, den här motorn. Jag har inte gjort mer än snygga till den lite, och han har fått nya attiraljer på sig. Nya olja och filter och lite rengöring. Han räcker till för den här bilen. De här stolarna, de låg med i köpet när jag köpte bilen då. Så jag har lagt några timmar på att rengöra dem och snygga till dem lite. När jag köpte bilen så satt handbromsen här uppe. Perfekt för att slå sönder armbågen när man skulle växla. Så jag satt som Amazon har en handbroms här nere istället. Och han fungerar fantastiskt bra. Det låter rätt gött. Och här har vi indikationslampor till blinkis, och till lyset har vi här helljus där. Och sen till tändningar där. Så det fungerar fantastiskt. Bagagen då, en tank från Alfa Romeo, och sen ett rör upp, och sen har vi tankklockor från Volvo, eller det kanske satt på andra bilar med. Gummit är från en Volvo PV. Passar perfekt. Baklyserna, de är i original, Healy. Sen gjorde jag nya regskyltar till den tills i söndags. Jag tänkte jag skulle ha någonting i alla fall. Om det blir 50 nästa gång kanske. Den som lever får se. Har du husvagn med? Ja, jag har en liten gullig husvagn. En Opio L600 heter den, en 66. Den kommer från Osby pumpindustri, har tillverkat den. Så det är nog utbrytare från SMV, fast den är spegelvänd invändigt. Det var fint på insidan, eller? Ja, vi har lagt rätt mycket jobb med och försökt bevara originalet på insidan. Vi har handslipat allt. Teakpanel och sen oljat in det med teakolja då ett antal gånger, för när det är så där gammalt så är det så torrt så det suger åt sig som läskpapper, så man får ju häva på rätt så mycket. Sen har vi bytt golvet i den och en bit upp på sidorna, för den började bli lite sunkig i botten, som de flesta husvagnar blir. Sen målar till den lite i skevans färger, och sen har Karin sytt ny inredning till den, dynor och gardiner och lite sånt där. Men
Jag är inte så duktig, jag har inte hunnit få upp gardinerna i den än. Och sist jag satte upp dem satte jag dem fel ut och in och vad det var för fel. Det är inte min grej redigt det där med inredningen. Men jag tyckte gardinerna så det ser snygga ut utifrån, men det skulle de inte göra. Och bilen är ju en gammal hederlig Volvo 245 88. Jag tycker att bland de bästa bilar Volvo har tillverkat. Jag har nog haft åtminstone 5-6 stycken sådana under alla åren. Och det är en skön, god bil som man bara kan sätta sig och åka. Behöver inte tänka på massa elektronik och man kan serva den själv och byta tändstift och det här. När vi hade köpt det här stället så var vi ute och gick lite runt på markerna och då hittade vi den här i skogen bakom ladugården här. Det är en liten gullig Ford 3000. Det hade ju den förra ägaren, han hade glömt bort att han hade en traktor där. Så jag ringde till honom och frågade om den ingick i köpen, men det gjorde den ju inte så vi köpte loss den för vi tyckte han var ju fin. Men han såg inte ut riktigt så här då. Så den här gav jag lite kärlek till förra vintern. Så jag rev ner hela traktorn och gjort i ordning, blästrat och lackat och bytt rutor. Och det är roligare att köra med den, roligare att sköta om den. Hur hinner du med? Ja, men det är ju... Är det inte 28 timmar på dygnet? Men jag får inte glo i på tv eller dator och sånt där. Men så hålla på med sånt där måste jag hålla på till. Så man nästan somnar i verkstaden så kan man gå in och fika sen. Så man behöver inga sömnpiller sen när man lägger sig utan man somnar rätt kvickt. Och sen är det ju så dumt så vaknar man ju vid 5-6 igen på morgonen och då är det ju till upp och ut igen och på det. Det måste man hinna med mycket. Livet är långt och så är det. Och jag har ju fler projekt på gång också. Det står ju ett där, det är nog kanske ett par år bort det här projektet. En Volvo N86, en lastbil från 66 som bara gått 22 000 mil. Jag är tredje ägaren på bilen, han kommer från Nässjö. Bilen alltså köptes av en firma i Nässjö som heter Tage Skrot. Så de körde skrot på den bilen. Sen såldes han till en liten såg utanför Grimstorp där sen de körde kubb med en. Sen var det en pensionär som tog hand om en och en gammal åkare och började renovera på men sen så tröttnade han och då fick jag ta över projektet. Men det är redigt plåt i de här. Han går jättefint i motor och växellåda och allting. Jag körde hem från Bälaryd när jag hade köpt den för några år sedan. Så jag gjorde, han gick helt perfekt. Det blev snitt på den där kranen med nya slangar och lite färg och lite smörja så fungerade det med. För det är inte så mycket elektronik på det där som det är på dagens grejer. Det är bara mekanik och det går alltid att få igång. Sån kran hade ju farsan på sin timmerbil. Då satt man på den där plåtsitsen där uppe. Den kallade sig att den var ju dödsäker. För det kan ha så då. För då ramlar man ner i backen. Så den är dödsäker, den sätet där uppe. Det är inte dagens standard redigt, men det var som det var så förr. Det är lite nostalgi att ha en sån här och kunna göra den här i ordning, snygga till den och han ska bli förhoppningsvis i stuket med traktorn där. Det ska inte vara överförfint heller för det var det inte på den tiden. Vad är det här för någonting då? Det här är en lastmaskin som heter Hanomag. En tysk kvalitetsmaskin som såldes på 60- och 70-talet i Aneby på en firma som heter Hanotrack i Aneby. De var generalagenter för Hanomag. På den tiden var de före sin tid faktiskt. Och en sån här maskin började jag min yrkesbana med. Jag smygkörde nog ett par år innan. Jag började nog när jag var 13 år och köra en sån här. För min far hade en sån här på sitt åkeri. Och sen när jag slutade skolan, jag gick bara 9 år i skolan, sen tyckte jag det räckte.
Så då började jag köra en sån här på heltid och körde den ett antal år och sen bytte vi upp oss. Och sen för några år sedan så kom den här maskinen ut på annons. En liten annons i en jordbrukstidning. Och då klackade det till hjärtat på mig att en sån där, det skulle ju vara bra, både bra och roligt att ha. Så jag åkte och tittade på den och ja, han fick ju följa med hem. För han fastnade i hjärtat på mig. Han ser inte jättesnygg ut, men den ska också få sig en liten backup. Var det tänkt. Den ska blästras och lackas och snyggas till. Lagas lite ras på. Men han fungerar fantastiskt bra. Sen har jag såna här amerikanska spiondäck på den, för det blir ingen mönster efter den. Det är bra på sommaren, men det är inte så bra på vintern. Så det är lite Liseberg när man åker med den här, men det får man ta, det är inte så farligt. Det är inte så mycket trafik på den här lilla vägen. En Puch Dakota, Guld Dakota, 1976 års modell. Som jag är andra ägaren på. Och det är lite patina på den här med. För hade ingenting gjort, han är inte renoverad någonting. Utan det är originalet. Ja, ljuddämparen är nog inte helt original, men resten är original, ingenting gjort vid den. Utan det är ju lite sån här farteksem lite överallt på den här med. Men det får vara så, det får vara lite patina. Hade du en sån moppe själv? Jag hade precis en sån här. Först hade jag en Puch Florida som fick ärva utav min storebror, men jag tyckte det var mer tjejmoppe, så det var dyna. Sen kunde skjutsa en tjej på. Så den sålde jag, sen köpte jag en sån här, exakt likadant, till och med likadant styre. Sen hade jag den till man skaffade bil och det, och sen, ja, det var det någon flickvän där som tjatade, så fick den ju överta moppen då. Tyckte man det var inte mycket värt på den tiden, och när man blir äldre så blir man lite nostalgisk och då vill man ju ha tag i en sån här igen. Och då hade jag sån tur så att en kille nere i det här samhället Hult där jag kommer ifrån, som är på år yngre än mig, han skulle sälja sin moppe och han hade köpt den här ny i Eksjö på MC-tjänst. Den 15/7/1976 hade han köpt den för 3100 och han skulle sälja den, jag vet inte om han har fått något hjärnsläpp eller något. Så jag åkte och köpte den på en gång då. Jag kan säga att han har ångrat sig lite, den killen. Men han finns här, så han får komma och titta på den och klappa på den om man vill. Vilken rolig samling. Ja, nu börjar jag snart komma i mål med mina bilar. Jag har lite att renovera på lastbilen och lastmaskinen. Men det får vi ta tag i och fixa till. Får jag väl komma tillbaka när du är färdig med lastbilen då? Ja, det får vi göra. Men då kanske du med har gått i pension. Ja. Det kan ju ta lite tid.